Det som jag har funderat på är hur stor del av helheten är färgat här. Vi har en liten cirkel som precis fyller en halv cirkel. Då måste vi först räkna ut hela cirkelns area, ta hälften av det och räkna den lilla cirkelns area. Den stora cirkelns area beräknas så här. Pi gånger radien i kvadrat. Och nu eftersom vi har hälften så delar vi dem i två. Och då ska vi ta bort den lilla cirkelns radie. Den lilla cirkelns radie räknar vi på samma sätt, alltså pi gånger radie i kvadrat, men då har vi förstås det att radien av den här mindre, så det är ju hälften av det här, det vill säga vi tar pi gånger radien och upphöjda till 2. Och då får vi skriva så här. Pi är 2 genom 2 minus. Och då bryter vi ut så det blir pi är 2 genom 4. Här ska vi förlänga så vi får 2, pi är i 2 genom 4 minus pi är 2 genom 4. Och så kommer vi fram till att pi är i 2 genom 4 kommer att vara den lilla cirkelns area.